Sveriges bästa julklapp till personalen. Card for life, vilket innebär att det är ett gåvokort där mottagaren av gåvan själv får välja vad man vill ha. Minst 50 produkter att välja på bland våra starka varumärken med Orrefors, Kosta Boda, Saga Form, Craft, Seger, Umbro och Projobb. Och 5% av kortets värde går också till Star for Life, en välgörenhetsorganisation som jobbar med förebyggande arbete mot AIDS och HIV i Sydafrika. Både välgörenhet och en gåva i en och samma produkt. Card for Life finns att köpa.